Varmt välkomna hit allihop till Folkbildningsrådets seminarium om folkbildning i marginaliserade förorter, eller marginaliserade bostadsområden egentligen. Jag heter Maria Graner, jag är generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Vi intresserar oss för de här frågorna utifrån perspektivet att vi har vetat länge att folkbildningen, studieförbunden, finns i alla Sveriges kommuner. Folkhögskolor finns i nästan alla Sveriges kommuner, eller i en majoritet av Sveriges kommuner ges det folkhögskolekurser. Men vi har inte riktigt haft koll på hur ser det ut inom kommunerna. Vad finns det för skillnader? Vilka når man? Vad är man särskilt aktiv? Vi har vetat att både studieförbund och folkhögskolor verkligen har velat etablera sig just i den här typen av bostadsområden. Och därför har vi gjort den här studien som Nazim har jobbat med under 1,5 år. Jag vill presentera Nisha Besara som är moderator för vårt seminarium. Och jag ger dig ordet helt enkelt så får du guida oss igenom. Tack så mycket Maria. En applåd. Välkomna hit. Jag heter som sagt Nisha Besara och ska lotsa oss igenom den här timmen. Och ni som står där bak är välkomna att slå er ner på de många stolar som är lediga. Det finns på den här sidan. Välkomna. Det är inte bara vi som står på scen som ska prata. Ni får väldigt, väldigt gärna vara delaktiga och ställa frågor. Först kommer vi få en presentation av den här forskningsrapporten och sen har vi ett panelsamtal där ni gärna får vifta så försöker jag släppa in er så gott det går. Men först ska vi alltså få lyssna på dig, Nazim Tahvilzadeh. Du är forskare på KTH och en av tre författare till den här rapporten om folkbildning i marginaliserade stadsdelar. Jag ska också säga att Nazim kommer upp på scen sen i slutet av panelsamtalet ifall ni har specifika frågor till honom också. Men först en dragning. Varsågod. Tack så mycket. Kul att så många är här för att lyssna på den här rapporten. Ett jättestort tack till Folkbildningsrådet som har gjort den här forskningen möjlig. Som Maria sa så har den pågått sedan 2017. Och det har varit ett oerhört stort forskningsprojekt, men det har varit jättekul. Och rapporten är ganska tjock, 160 sidor. Och på 10 minuter här ska jag försöka liksom ge essensen av vad vi har kommit fram till, vilket ni förstår inte går. Så det blir en sammanfattning, det blir lite onyanserat. Men jag drar fram det som vi kan diskutera mest också, för det finns mycket nyanser i det här materialet. Jag arbetar dagligen på KTH, jag forskar om staden och demokratin, bland annat frågor om segregation och civilsamhälle. Till min hjälp har jag haft en lokal talang här från Järva, Ilhan Kalicioglu. Sträck upp på dig där. Och Charlotta Melander som är professor på Jönköping universitet har varit fantastiskt stöd i det statistiska arbetet. Så, varför studera folkbildning? Vi börjar med, vad är folkbildning för oss? Det är liksom inte någonting som är självklart för alla. Folkbildning är i praktiken ett lärande som sker mellan människor som tycker att man tillsammans ska organisera det fritt och frivilligt och göra det själva. Det pågår överallt, när som helst i samhället. Men det är inte all folkbildning som är statsbidragsberättigad, alltså får stöd från staten. Den folkbildning som kan få stöd från staten organiseras genom 10 studieförbund, ABF, Studiefrämjandet och de andra, och 156 folkhögskolor, jättemånga folkhögskolor. Det handlar om kurser på folkhögskolorna, olika typer av kurser. På studieförbunden handlar det om studiecirklar. Sverige är väldigt känd för att kallas för studiecirkeldemokratin, där människor samlas i föreningslivet i små grupper och studerar tillsammans på olika sätt. Man kan också arrangera kulturprogram som kan vara föredrag eller konserter eller evenemang. Och så. Allt det här får någon form av stöd då från staten. Och det är Folkbildningsrådet som fördelar de här pengarna och regelbundet så utvärderar de och granskar vad händer med de här pengarna. Och i den här undersökningen så var frågeställningen, når den här verksamheten som staten vill då ska nå alla, helst gärna de mest exkluderade grupperna, de som har det allra svårast i samhället, når den de här grupperna och hur fungerar den här folkbildningen för samhällets exkluderade? Och då behöver vi diskutera kring hur ska vi fånga en segregationsaspekt i den här forskningen, och det är inte helt rätt, för väldigt många som forskar om segregation forskar om de bostadsområden och stadsdelar som anses vara utsatta. Men segregationen liksom är ett kännetecken för hela samhället eftersom det är en konsekvens av ojämlikheten.
Och exakt vilka stadsdelar då som har det sämst i den här segregerade, ojämlika situationen finns det olika åsikter om, både i vår myndighetsvärld och i forskningsvärlden. Det kan handla om 12 bostadsområden eller 172 bostadsområden. När vi diskuterade de här frågorna då blev Polismyndighetens rapport och definition av socialt utsatta områden uppmärksammad i media. Och de menar då att en utsatt stadsdel är särskilt allvarligt för att här finns ett parallellsamhälle. Vi tänkte att det här är inte nödvändigtvis någonting som vi tycker stämmer överens med situationen i samhället. Men vi kan använda polisens definition av 61 utsatta stadsdelar för att i alla fall ta tempen på hur segregation kan förstås i Sverige. Det finns andra sätt att förstå det, där är bara ett sätt att förstå det. Så vi frågade SCB om statistik och vi gjorde fallstudier i de här 61 stadsdelarna. Och med segregation menar jag helt enkelt en situation där människor hålls frivilligt eller ofrivilligt åtskilda i bostads- och i rörelsemönster. Och för mig är det ett problem, vilket också har varit utgångspunkten i rapporten. Inte bara för de som bor i så kallat utsatta stadsdelar, det är ett problem för hela samhället. Men de som bor i utsatta stadsdelar präglas i sitt liv av massa olika bekymmer som har att göra med arbetsmarknad, med utbildning, med kulturliv och mycket annat som koncentreras då geografiskt i vissa stadsdelar. Då kan det vara nödvändigt med extra typer av åtgärder eller i alla fall tänkande hur man kan göra livet bättre för människor. Och folkbildning har historiskt sett varit viktigt för exkluderade människor att hävda sig själva, att lära sig och sen att förändra sin situation. Så frågan är, sker det här? Kan vi se spår av detta i svensk i liksom segregerade städer i Sverige? Så vi har gjort en gedigen undersökning, jag berättar inte exakt hur vi har gjort det. Vi landar direkt i de 5 slutsatser som vi vill lyfta fram då i den här rapporten. Vi finner för det första, och kanske viktigast, att folkbildningen är som mest relevant i de här 61 stadsdelarna. Och det är ungefär 500 000 människor i 27 kommuner som totalt har 3,5 miljoner invånare. Vi kan se att de som bor i de här 61 stadsdelarna deltar mer i både studieförbundens verksamhet, studiecirklar, och i folkhögskolornas verksamhet, framförallt de långa kurserna. Men vi kan också se att folkbildningen fungerar på olika sätt när man väl deltar och beroende på vart man befinner sig då runt om i landet. Vi kan se att folkbildning för de som inte bor i utsatta stadsdelar handlar om att förverkliga fritidsintressen. Om att sjunga, dansa, träna, personlig utveckling. I marginaliserade stadsdelar handlar det om att kunna ta sig till ett grundläggande deltagande i samhället, svenska samhällsorientering i betydligt större utsträckning. Det handlar också om en infrastruktur, om att behålla någon form av gemenskap, till exempel mellan föreningar eller religiösa minoriteter och så vidare. Sen finns det också det här med fritidsintressen, sång, dans, konstar, hantverk och så. Men det är en viktig slutsats. Vi kan se att folkbildningen då, som titeln säger, kan vara förankrad, invävd eller trevande när man undersöker hur folkbildningen organiserar sig lokalt. Den förankrade folkbildningen ser vi i vissa stadsdelar som väldigt lyhörd, det lokala föreningslivet, det lokala civilsamhället. Man styrs av behov som uttrycks av människor som bor i områdena, som verkar i områdena, och man gör det bästa man kan för att anpassa innehållet i den här folkbildningsvärlden som är en svår administration att kunna överblicka. Vad kan man få stöd för? Vad är det som räknas som en cirkel och så vidare? Men här i den förankrade nivån ser vi liksom en lyhörd och en liksom kraftfullt föreningsliv som liksom kräver vissa aktiviteter och studieförbund och folkhögskolor svarar. I invävd folkbildning ser vi en folkbildning som lite tar över det lokala föreningslivet. Som inte helt tysta ner föreningslivet så, men som väver in den väldigt mycket i redan befintliga sätt att utöva folkbildning på, att prata om samhälle och politik på. Ganska korporativistiskt sätt om man vill.
I den trevande folkbildningen ser vi en folkbildning som inte riktigt har nått en förankring, som letar efter en roll, som har tentakler och kontakter, men som inte riktigt når ända fram. Så det finns en viss variation runt om i landet, och då har vi bara tittat på 3 stadsdelar. Det är viktigt att följa upp det här och se, det kan finnas fler variationer, och det här kan vara liksom mer allvarligt än vad vi har trott. Men som sagt så är det väldigt mycket det lokala föreningslivet eller civilsamhällets kraft som avgör hur förankrad folkbildningen blir. Finns det ett dynamiskt och ett oberoende civilsamhälle som är aktivt och tillsammans agerar, inte bara föreningsvis utan tillsammans i paraplyföreningar och så vidare, då anpassar sig folkbildningen i större kraft. Om det inte finns det, då kan folkbildningsorganisationerna göra mer som de vill. Vi ser att trots de här variationerna så finns det värden som är jätteintressanta i folkbildningens konkreta verksamhet. Folkbildningen bidrar till att uppfinna nya sätt att lösa problem som människor i de marginaliserade stadsdelarna har. Det kan handla om att hitta nya sätt att bilda och utbilda människor på ett självorganiserat sätt där människor organiserar sitt eget lärande. Det kan handla om att skapa en infrastruktur för en kulturproduktion som är lokalt förankrad. Det kan vara sätt att mobilisera människor när det behövs, att samla människor för att tillsammans lösa problem. Det kan också handla om att helt enkelt ge en meningsfull och hållbar fritid till människor där man inte reser långt eller äter jättemycket ohållbara saker eller konsumerar saker som kostar pengar, utan man umgås med varandra för att ha en meningsfull fritid. Och det är nog jättevärdefullt för samhället och staden. Framförallt kan vi se att folkbildningen spelar en livsviktig roll, skulle jag vilja säga, för att skapa en infrastruktur för gemensamt handlande överhuvudtaget i stadsdelarna. Hur då? Jo, man tillhandahåller mötesplatser. Om man är i stadsdelar som är byggda under 60-70-talet så har många av de gemensamhetsutrymmen som finns omvandlats till antingen näringsverksamhet eller bostäder. Och de platser där människor kan komma, oavsett om de har mycket eller lite pengar, oavsett om det går bra eller dåligt i livet, är platser som folkbildningen på ett eller annat sätt är med och stöttar upp. Det är platser som är öppna, så man kan komma, man kan träffa andra, man kan delta i olika meningsfulla verksamheter. Och här finns en kärna till olika typer av demokratiserande aktiviteter, menar vi. Men det finns också vissa problem med folkbildningen, om jag ska avsluta kort, där vi kan se att det är en mångfald i den här befolkningen. Det handlar inte bara om exkluderade människor, det handlar inte bara om invandrade människor. Men när vi pratar med folkbildare om aktiviteterna så tenderar befolkningen i marginaliserade stadsdelar att uppmärksammas för deras invandrarbakgrund, och då blir liksom fokus på verksamheten integration. Och med integration så menar man inte det som regeringspolitiken på 90-talet menade, mångkulturell rättvisa, att på något sätt bevara sin särart och identitet, utan att anpassa människor till svenska normer. Och då blir folkbildningen mer, inte helt och hållet, men mer av en ställföreträdande serviceleverantör som stat eller marknad, som på något sätt ska liksom fullfölja den kanske inte alltid rättvisa politik som vi har idag. Folkbildningen misslyckas då med att fullfölja sin fulla potential i de här stadsdelarna, menar vi. Och det finns anledning att följa upp det här, för tittar man på deltagarna och deras åsikter och erfarenheter så är folkbildningen en resurs, eftersom friheten att själv bestämma vad man vill bilda sig i är det allra viktigaste. Jag avslutar där och ser fram emot diskussionen. Tack så mycket. Tack så mycket, Nazem. Du kommer tillbaka om en liten stund. Så länge välkomnar jag panelen upp. Lawen Redar, kulturpolitisk talesperson för Socialdemokraterna, riksdagsledamot. Mariam Osman Sherifay, du är rektor på Kista folkhögskola, också tidigare riksdagsledamot. Ola Mattsson, du är chef för Sverigeprogrammet på Rädda Barnen. Och Gustav Örn som är förbundschef på Studiefrämjandet. Välkomna. Tackar. Vi delar tack på borden här. Ja, jag tänker att vi först... Nej men gud vad uppdelat det blev. Kan inte stå kan vi här? Ska vi blanda oss lite? Så skitkonstigt. Vill ha vatten? Ja, stå som att ni är ett gäng. Ja, precis. De hänger ihop. Vi kan väl börja med att ni var och en ger en kort reflektion kring det som ni har hört. Vi kan börja med dig längst bort, Ola.
Ja, men jag tycker det är jättespännande och viktigt att folkbildningen tar det här initiativet och att ni gör den här, tar fram den här rapporten. Sen har jag massat, man kan gå in i det här från väldigt olika perspektiv. Jag är själv en produkt av folkbildningen. Jag smet in i rövarkulan och tjuvrepade på elbasen där och blev jätterädd när ABFs ombudsman kom in och sa, är det inte bättre att ni går och hämtar nyckeln istället för att bryta er in här? Och det var ju positivt. Så jag är själv verkligen en produkt av folkbildningen. Sen kan jag tänka att folkbildningen, likt många andra organisationer i Sverige, har en, och det är svårt att generalisera för det görs väldigt mycket bra, men har en utmaning när det kommer till förankringen. Och det är en generell och stor utmaning som vi står inför. Och det där skulle jag gärna vilja diskutera mer och fundera kring. Vi kommer tillbaka till precis just det där. Laven, vad säger du om det som Lasse berättade? Jag tänker att i en tid när folkbildningen står inför ganska kraftig politisk attack, alltså inte minst från Sverigedemokraterna, med en attack vad gäller både det ekonomiska höstbudgeten med ett anslagssänkning om 770 miljoner och där man vill instrumentalisera, alltså ta bort det som är grunden för folkbildningen, vilket är egenmakten, som jag tycker du har beskrivit så himla bra i den här rapporten, så är det väldigt välkommet att man gör ett sånt här initiativ, att man pratar om vad folkbildning egentligen grundar sig i, både historiskt och idag, som handlar om människors egenmakt, det livslånga lärandet och kulturen i samhället. Det vi hörde just nu känner jag lite känns som så här Rickard Sanders programförklaring för ABF 1912, det vill säga att människor har rätten att få bilda sig själva i samverkan med andra. Att mötet människor emellan stärker samhället och demokratin, men också bygger grogrunden för det livslånga lärandet. Så väldigt positivt inslag i den här väldigt alarmerande debatten skulle jag säga. Tack så mycket, Laven. Marian, vad säger du? Jag måste bara säga att jag är jätteglad att äntligen det som vi gör får synas här. Du kommer fram. För jag vet att vi gör väldigt mycket. Jag vet också att jag ser många deltagare som går ifrån oss varje år med verkligen att säga att nu har jag förverkligat mina drömmar. Och det är de deltagare som lämnar oss och söker sig vidare till högskola eller universitet. Sen har vi faktiskt väldigt mycket att göra. Ja, jag vill också tacka för den här studien. Den behövs verkligen. Och vi i Studiefrämjandet gjorde faktiskt en mycket mindre omfattande, men ändå en studie som finansierades med medel från Delegationen mot segregation förra året. En etnografisk studie där vi tittade på vår verksamhet och vad vi gör i många av de här områdena. Och det bekräftar väldigt mycket det som har kommit fram i den här rapporten om svårigheterna och möjligheterna i vad folkbildningen kan göra i de här områdena. Mm. Mariam och Gustav, ni är ju representanter för folkbildningen här i panelen. Kan ni så resonera kring varför folkbildningen hamnar i de två mindre, vad ska man säga, smickrande positionerna, det vill säga den trevande och den invävda där man tar över? För att jag antar att förankra det är liksom målet för folkbildningen. Men varför hamnar man i mindre bra positioner? Vill du börja? Jag tror att det finns mycket tyckande och det finns en bild av folkbildning som jag kan inte hålla med idag. Jag menar, vi får blicka bakåt 150 år i Sverige och se att folkbildning har faktiskt byggt det här landet. Det var mer vanligt att folk läste på folkhögskola. Alla känner till folkhögskola och det är många av våra eminenta politiker som har faktiskt gått på folkhögskola. Även journalister. Det är någonting man glömmer bort. Man glömmer bort att folkbildning har precis gjort det här landet till det vad det är. Att stärka demokratin, och det är egentligen det som vi ska alltid påminna oss vad folkbildningen är. Men jag tänker på folkbildningens aktörer i den kontext som de verkar. Varför lyckas de alltid inte bli förankrade i sina närområden, skulle du säga? Jag känner, om jag går till oss själva då, som vi finns i Järva i Kista då. Och vi är något av, jag tror att vi var den enda folkhögskola som har funnits där i många år, sedan 2007 om jag minns rätt. För oss var det inga problem, för vi kommer från själva området. Jag menar, vi verkar och finns i området. Vi har vanliga anknytningar. Det är inte så att det är främmande för oss att finnas i Järva. Vi är där varje dag. Vi vet inte vart vi skulle vara annars. Mm. Så att jag tror att anknytning är viktig. Men även att just det här att man är en del av civilsamhället. Och det är många av oss. Både bland våra deltagare, absolut, majoriteten. Men även personalen
och även ledningen. Så att det finns en förankring i området på olika det sätt. Det kommer per automatik. Gustav, vad säger du? Varför hamnar man i tre olika positioner? Ja, men till att börja med så skulle jag vilja nyansera det lite. För den trevande positionen ser jag oftast som ett försteg. Det är inte nödvändigtvis en... Om man fastnar där blir det naturligtvis problematiskt. Men någonstans måste man också börja. Och det kan ju vi se att det krävs, som du också är inne på, mycket förankring och ganska långsiktigt arbete för att ta sig till en förankrad position med genomtänkt och målmedveten rekrytering där det verkligen blir ett medskapande eller att deltagarna och de som bor i de här områdena skapar folkbildningen själva. Och det krävs ett väldigt långsiktigt arbete för att nå dit. Och tyvärr så är det så att kanske föreningslivet i allmänhet och möjligen folkbildningen i synnerhet är faktiskt smittad av kvartalsekonomin där vårt bidragssystem inte premierar de långsiktiga satsningarna för det betalar sig så att säga inte. Det ska Maria få svara på lite ja, och det blir, nej, men det, och det tror jag är en förklaring till att det blir den här invävda fasen som man hamnar i där man lägger en modell på verksamheten och inordna den i ett system som man vet ger så att säga payoff. Laven och Ola, forskarna skriver i den här rapporten att på många av de här platserna så är det befolkningens invandrarbakgrund som är i fokus i sig, att det förstoras. Varför tror ni att det blir så? Håller ni med om den bilden framförallt? Jag lovade inte ta liksom något sånt där anekdotiskt, men vi var i en kommun i södra Sverige och träffade en integrationskör och det var bara invandrare med den kören. Ingen annan deltog för att den var inte på tillräckligt avancerad nivå för de körsångare som hade varit med väldigt länge. Det kan se ut på det sättet. Jag tänker att folkbildningen, jag tror inte man ska peka på folkbildningen ensamt i det här utan det gäller egentligen hela den del av det traditionella 100-åriga svenska civilsamhället, och nu generaliserar jag för det finns alltid liksom andra exempel, har stora utmaningar med att man kommer med sitt utbud. Det var det min organisation gjorde, Rädda Barnen. Vi försökte länge etablera oss i socialt ekonomiskt utsatta områden, eller vad vi nu vill kalla det, och vi kom med vårt utbud och försökte liksom trycka ut det. Sen blev vi tvungna att ta ett steg tillbaka, titta bortom bidragssystemen, för bidragssystemet premierade det, ingenting annat, och var tillräckligt modiga för att säga nej, men vi gör på ett annat sätt, vi lyssnar inte på det längre. Vi gick till näringslivet och sa okej, staten är inte beredd att göra den långsiktiga och varaktiga satsning som vi tror behövs för en riktig förankrad etablering, och hittade istället andra partners som var beredda att ta den risken. Vi har hållit på i 10 år nu. Det tar tid, men då bygger vi istället underifrån där medborgaren får vara med och konstituera den verksamhet som man ska vara delaktig i. Det är skitsvårt och det tar lång tid. Det är skitsvårt och dessutom måste man ge upp lite grann av sig själv. Man kan inte claima alla resultat hela tiden utan man måste ändå ge det till de som är med och grunda verksamheten. Laven, vad tror du krävs för att bryta den här typen av strukturer där det kommer så här 100-åriga kolosser och bara lägger sig över liksom lite mer nytänkande personer? Och ibland kväver de och ibland lyckas bli en del av dem. Det är en komplex fråga för att... Om man kopplar folkbildningen i relation till civilsamhället och civilsamhällets struktur med föreningar och dess konstruktion så kan man säga att det har sin grund i att egentligen hela det demokratiska systemet bygger på starka föreningar. Alltså man har föreningar med en ordförande, med en kassör, med ledamöter och samma sätt är partipolitiken uppbyggd. Och man kan också se det direkt kopplat till att så byggs också en regering. Du har en statsminister som är ordförande, du har en finansminister. Precis på samma sätt man bygger upp systemet för en kassör att bedriva föreningen. Samma struktur med utgifter och inkomster har en finansminister. Så att vår folkdemokrati ska stå sig väldigt stark, men den är gammal. Och den behöver utmanas också. Kanske inte i den här typen av form. Men för att skapa den här egenmakten och verkligen makten att kunna påverka sitt lokalsamhälle och utväxlingen av det man får till exempel i folkbildningen så kommer de egna berättelserna vara i centrum. Det är det man bygger egen makt på. Vad är det man utsätts för i sitt eget lokalsamhälle? Vad är det som är viktigt för mig att driva på politiskt? Så jag tror att både det gamla och det nya måste mötas på ett bra sätt. Och där är det ju viktigt för folkbildningens del att ta in människor som har lokal erfarenhet, förståelse för sitt civilsamhälle där man bor.
samtidigt som man inte ska underskatta de tidigare erfarenheterna av hur det här har konstruerats fram. Och där får man väl säga att Kista folkhögskola är ett föredömligt exempel på just det. Mm. Jag har faktiskt ett exempel på det där. Det var i Almedalen för några år sedan. Det var med i ett samtal i folkbildningskontext kan man säga. Där vi hamnade just i den här diskussionen att det är faktiskt väldigt många unga personer som tycker att föreningar är odemokratiska. För där väljer man ju en styrelse som bestämmer allt och en ordförande. Det är inte demokratiskt för fem öre. Och jag upplevde att det fanns noll lyhördhet för den logiken, det resonemanget från som äldre folkbildningsdeltagande. Man måste ju organisera sig. Det var liksom, vi tänker hålla fast vid det här, in till döden. Hur ska man ändå luckra upp liksom förståelsen för att man kan göra på olika sätt att det går att mötas ändå? Har ni en roll i det, i studiefrämjandet och i folkhögskolorna? Men det är naturligtvis så att vi har det. Vi har ett jättestort ansvar i det här och jag tror tyvärr att krisinsikten inom folkbildningen inte är tillräckligt stor för att verkligen möta nya deltagare idag. I vissa avseenden skulle jag nästan säga att folkbildningen är fat and happy. Och samtidigt så är man rädd för att bidragen förändras. Och ett typexempel på det här tycker jag är de här riktade bidragen. Det är ju inte så att studieförbundens asylverksamhet poppade upp över en natt hösten 2015. Det fanns ju väldigt mycket förberett, massa kontakter och relationer. Men som man var oerhört dålig på att berätta och förmedla. Och då kommer de här direkta styrningarna. Jag ser också en stor fara i folkbildningen. Där jag ser en glidning från att man faktiskt pratar om statens syfte med stödet till folkbildningen. Till att man pratar själva om statens uppdrag till oss. Mm. Och det är en jättestor skillnad för mig och jag ser en glidning i både bland folkhögskolor och studieförbund i att man själv börjar prata om statens uppdrag till oss. Mm. Och då sätter man sig i en ganska passiv position och styrkan med folkbildningen är ju att den är fri och frivillig. Mm. Men så att det behövs en kombination av ökad självinsikt i folkbildningen också om de här utmaningarna på flera olika nivåer. Mm. Marianne, vad säger du? Tror du den självinsikten är nära? Ja, det tror jag verkligen. Jag tror att vi kämpar med det här, precis som du säger. Men sen också att det är viktigt att att vi påminner oss själva varför det är viktigt att vi utjämnar utbildningsklyftor. Att stärka demokratin, att inkludera människor, att stärka människor, att låta dem växa, att de kan mötas. Det här är en svensk tradition. Det är så man har gjort, det är så vi har byggt Sverige. Att man har alltid möts, man har lyssnat på varandra, man har bidragit och så har man påverkat. Och jag ser inte någon fara med det. Jag tycker att det är viktigt att vi fortsätter stärka just den folkbildningen. Om man minns hur det en gång började, startade för 150 år sedan. När man skulle verkligen komma med, vara med en del av samhället. Det som har hänt idag, att det är just nya grupper kommer till. Och gör precis det som gjordes för 150 år sedan. Mm. Och vi vill gärna fortsätta med det. För det gör oss otroligt mycket. Mm. Lavan, jag tänker på det här med politisk styrning. Är det så att det är lite för klåfingrigt och hur ska man komma åt det? Ska det liksom vara helt fritt och hur kan man då veta vad som görs inom folkbildningen? Vad tänker du om det, Gustav? Jag blir nervöst här när jag har publiken som direkt vet jag har varit inne på det här. Nej, men det är riktigt. Politiken har gått åt ett håll där man har utvecklat en styrning av folkbildningen på det sättet att det har blivit instrument för kunskapsinhämtning för den som inte har klarat av gymnasieskolan alternativt för den som behöver grundläggande kunskaper i svenska. Det här behöver Folkbildningsrådet och politiken och alla studieförbund och alla folkhögskolor hitta en samverkan kring för att ambitionen med folkbildning ska inte vara att det ska vara någon form av extra del för skolan och utbildningen utan att det faktiskt ska grunda sig i det demokratiska lärandet och den livslånga resandet med bildningen. Men det har visat sig vara så att folkbildningen är jätteduktiga på att nå grupper som inte vill gå till den traditionella utbildningsverksamheten i Sverige. Där man kanske har haft det tufft i gymnasieskolan eller att man känner att det är en plats där man inte får det här mänskliga bemötandet som ens egna förutsättningar kräver. Och då får man ju bara ge det till folkbildningen att man är väldigt duktiga på det här. Men vi behöver ta oss en funderare på att egentligen stärka folkbildningen i sin helhet. Som ett svar på din tidigare fråga egentligen, har det här med etnisk bakgrund och sånt där inte relevans? Jag försökte säga att den här rapporten inte lyfter det överhuvudtaget, men det gör man ju faktiskt. Att det här är bostadsområden med en större täthet av människor som har utlandsfödda föräldrar eller att man själv är utlandsfödd. Jag tycker det den här rapporten gör som är superintressant, det är att egentligen göra ett motstånd till
de människorna som säger att valdeltagandet är lågt i de här områdena eller att man inte deltar i demokratin. Det här visar ju precis det motsatta. Att om vi menar på att deltagandet i föreningsverksamhet och civilsamhället är att vara demokratiskt förankrad i sitt lokalområde, så uppvisar ju det här att vi snarare har problem med andra bostadsområden än just marginaliserade bostadsområden. Ola, du viftade. Ja, det handlar om den här diskussionen innan. Jag får väl ta rollen och skjuta lite från sidan. Ja, alltså den finns ju där. Det är inget tvekan. Och vi har en, jag vill gärna säga det särskilt idag, att vi har en shrinking space också för folkbildningen och för oss. Där, men vissa talare ska inte få delta. Det finns en rädsla att man kan bli indragen i något drev eller att den personen, vad har han eller hon egentligen för värdering och sånt där. Och vi upplever det och vi ser det varje dag. Där måste man självklart stå upp. Samtidigt så kan jag säga till folkbildningen och till mig själv att vi har en 100-årig historia och vi har byggt det här samhället, men vi är tyvärr lite för dåliga på att visa effekten av de insatser som vi gör. Och det, visst, vi kanske inte måste utveckla massa effektmätningsverktyg och Excel-ark och databaser och system. Men ni räknar mycket pinnar och jag tänker så här, det vore bra ändå att hitta ett sätt att verkligen belägga vilken effekt har våra insatser på samhället. Vare sig vi gillar det inte, hade vi haft ett samhälle där vi hade haft alla de där resurserna, kunde ha liksom ett superskattetryck och bara känna oss trygga och nöjda och glada. Men där är vi inte idag. Och konkurrensen om portionerna kommer, vad vi än vill i det här rummet eller inte, blir större längre fram. Mm. Och då är det viktigt att vi kan belägga vad det är vi gör. Och där tror jag att folkbildningen behöver tänka och till lite. Och den här rapporten, tänker jag, är ett steg i den riktningen. Yes, jag tänker absolut. Särskilt på en mening som jag blev väldigt förtjust ifrån rapporten. Folkbildningen ger resurssvaga kulturpionjärer en plattform. Det är väl en effekt som inte kräver några staplar. Det liksom räcker med att den finns där. Nu ska vi se, det var Gustav och sen Löven som viftade. Nej, men, och jag håller med, men jag tror inte att man kan välja bara den ena delen av det. Men däremot så kanske det är så att det som vi till vardags räknar, studietimmar eller deltagarveckor eller sånt där, det är ju rätt ointressant och obegripligt för alla utanför folkbildningen. Utan vi kanske behöver hitta andra sätt att kvantifiera vår samhällsnytta kombinerat med mycket mer liksom, de här verkliga berättelserna från killarna som lirar i band och skriver egna låtar eller föräldrastödsgrupper som vi har mycket här ute på Järva i studiefrämjandet, till exempel genom vårt älskade barnprojekt. Alltså så här, lyfta det men också kvantifiera på ett sätt som på något sätt blir betydelsefullt, som folk förstår. För att om jag kommer någonstans och säger så här, vi har 70 000 studietimmar i din kommun, ge oss mer pengar. Det är ju ingen som förstår vad 70 000 timmar är för någonting egentligen. Löven. Det kan ju vara så att vi lever i ett samhälle där man måste motivera allting med vad man får ut av en insats. Och det är tyvärr en samhällsutveckling som jag tycker är problematisk. Alltså folkbildningen har vi inom ramen för kulturpolitiken. Och kulturpolitiken baseras på det grundläggande demokratiska värdet med att vi har en yttrandefrihet som vi ska använda varje dag för att berätta våra berättelser och ha makten över ordet. Det är liksom det som folkbildningen egentligen bottnar i. Och den dagen vi inte har yttrandefrihet eller kultur eller folkbildning, då kommer vi nog ganska snabbt inse värdet av det. Då lever vi inte längre i ett demokratiskt samhälle. Så att jag tror att om folkbildningen ska stärkas och utvecklas, så kommer vi behöva alla vara pionjärer för att debattera att demokratin behöver ett jättelyft. Och att vi behöver starka ekonomiska incitament för att se till så att hela grundstrukturen för kulturpolitiken förstärks i vårt samhälle. Vi har haft tyvärr en ganska lång utveckling och i en samhällsdebatt som har handlat om att man förlöjligar kultur eller att man förminskar kulturen. När det faktiskt är precis tvärtom. Det enda som ska växa i ett samhälle är kulturen, är folkbildningen, är mötet sinsemellan. Och det här, folkbildningen kan liksom inte i sig, det är inget instrument för att skapa ett jämlikt samhälle. Det behöver vi ekonomi till och fördelning till. Men det kultur kan ge oss, det är ordets makt. Och makten att kunna bedriva politik. Och därav är det här livsnödvändigt i ett samhälle. Så det är klart, det bottnar till syvende och sist hos er i hur mycket pengar får vi. Vad kan vi bedriva för verksamhet? Men för politikens insats så kommer vi nog behöva många som agiterar för
starkare kulturpolitik i samhället som också då ska generera i högre anslag till folkbildningen. Mm. Gustav, jag ska släppa in det alldeles strax. Först en fråga till dig, Mariam. Folkbildningen bidrar enligt den här rapporten till sociala innovationer och är nydanande. Kan du se det i din vardag att det liksom händer nya saker i människor och av människor som inte händer på andra platser? Mm. Varje möte. I varje möte så händer någonting. I varje utveckling. I varje utväxling av ett ord eller en åsikt som man inte delar så händer någonting. Så det händer väldigt mycket varje dag. Och det är någonting, jag brukar alltid beskriva vad jag jobbar med. Så jag jobbar med demokratin. Jag träffar människor varje dag. Vi påverkar varandra. Vi utvecklar idéer och vi förverkligar idéer. Och samtidigt så tycker jag att det är viktigt att man ser att just en sån plats som en skola, det är inte bara en vanlig plats. För oss är det en mötesplats. Det kommer människor från alla möjliga håll. Olika åldrar, olika erfarenheter, olika drömmar och som man vill förverkliga. Som man vill verkligen vara med. Så att jag tror verkligen på att det mötet är det som är, det händer saker där varje dag, varje minut. Mm. Och just att göra det, att kunna göra det, det är någonting som är stort. Och jag hoppas verkligen att vi träffas igen och pratar mer om folkbildning. Att man lyfter folkbildningen, att man ger folkbildning just utrymme mer än vad vi har gjort fram till nu. Mm. Gustav, du viftade. Ja, men jag tänkte på när Loven pratade här, att, och nu tänker jag lite grann högt här, att egentligen så ser jag att vi skulle behöva två förnyade handslag. Ett mellan folkbildningen och politiken, där vi på något sätt enas om att folkbildningen lovar att ta ansvar för och så att säga göra mer där vi gör mest nytta, utan att det behöver styras uppifrån. Och det lovar vi mot att politiken då, bra, då litar vi på er, ett förnyat. Och sen behöver vi inom folkbildningen också ta ett handslag att kasta av oss det här oket av timjakt eller kvartalsekonomitänk och ge oss själva, för den här makten äger vi ju faktiskt, vi behöver ge oss själva frihet och utrymme att jobba långsiktigt där vi behövs som allra mest i samhället. Så att egentligen så skulle man ha... Ja, ett handslag eller två. Ola och sen Laven. Ja, men jag tycker det är en extremt viktig poäng, och det är det jag är inne på också. För att om man ska bli förankrad, och om man ska låta deltagare, medborgare, människor vara med och forma den nya folkbildningen och innehållet i den, snarare än att man kommer ut med bara sitt rena erbjudande, då måste man skaffa sig det utrymmet. Och där, jag håller med Laven. 100%. Samtidigt så är det, tror jag, viktigt för att skaffa sig det utrymmet att kunna visa att det leder till det här eller det här. För det är ändå någon som har pröjsat för det där i slutändan. Och det kan vi tycka vad vi vill om, och jag kan lita 100%. Men jag tror, jag är lite så här pragmatisk. Fråga finansministern. Ja, och sen fråga finansministern. Och sen fråga också deltagaren. Varför ska jag delta i just den här verksamheten? Gör det någon skillnad för mig? Och där är vi accountable. Vi har ett ansvar mot de deltagarna också att visa att det här leder ändå någonstans för dig. Mm. Jag tänker att Maria, du ska få tillfälle att svara på en del av sakerna som har kommit upp här kring detaljstyrningen eller kortsiktigheten i rapporteringssystem och så vidare. Ja, jag tänker att ni har svarat själva ganska bra på de utmaningar som finns i det. Att, ja, men Gustav, du lyfter att det behöver skapas ett utrymme för ett kvalificerat liksom, utvecklingsarbete och att komma närmare. Idag mäter ju vi mycket, vi har ju gått ändå från att mäta bara pinnar till att faktiskt prata om unika individer, att ändå hur många människor finns i folkbildningen, för det är i alla fall påtagligt och tydligt. Men det kan ju finnas, hur många kan man då nå med det statsanslag som vi har idag? Vad är rimligt liksom? Men vi vill ha utrymmet, men vi vill också ha ett incitament för de som kommer nya, den folkbildning som uppstår i områden där folkbildningen inte finns idag, som är bra på att snabbt skapa det här som du visar i din rapport. Och det är där vi balanserar. Jag säger verkligen inte att vi har ett perfekt system idag, men vi gör så gott vi kan med det, och det är där vi behöver prata framåt. Så det är väl min kommentar, men jag tycker ni har sagt det mer eller mindre själva. Mm. Lav, en kort kommentar. Och sen så tänker jag att vi släpper upp dig tillbaka på scenen, och publiken får också ställa frågor. Jag tror bara en sista reflektion vad gäller budget och statsanslag och liknande. Så tror jag att det är viktigt att bara komma ihåg att folkbildningen ska egentligen inte bara vara ett område som staten finansierar. Utan kulturpolitiken har ju tre
parlament som ska finansiera det. Det är liksom staten, det är regionen och det är alltså kommunerna. Och det vi kan se en utveckling kring som är en utmaning, det är ju att vi har statsanslagen som ökar eller någorlunda är stadigvarande där de är, men där regionerna inte tar ansvaret för folkbildningen, och där vi vet att kommuner med viss specifik styrning skär ner på folkbildningen, inte minst i Sölvesborg nu där folkbildningen verkligen är under attack. Eller ökar styrningen genom att styra om mot projektmedel. Ja, men absolut. Så jag tror att någonting som vi skulle behöva och som kanske det här uppvisar, det är ju att vi behöver driva på ökade anslag på kommunalt håll och regionalt håll. Om man då har områden där så här många människor vill delta i folkbildningen, vill vara engagerade, vill få ut någonting av att möta sina grannar, sina medmänniskor, då behöver de ju också få ett en lokal finansiering, en mötesplats att vara på, att själva kanske driva sina medborgarmötesplatser. Och det förutsätter att man har kommunpolitiker som också tar tillvara kulturpolitiken och folkbildningen, och regionpolitiker som gör sin insats. Det kan inte enbart hänga på staten, men jag lovar att vi ska göra vårt jobb. Tack så mycket. Då öppnar vi upp för publikfrågor, och Nazem, du kan också vara föremål för frågor, så jag tänker att du får joina oss på scen här igen. Du kan ställa dig mellan Laven och Mariam där. Jag tror, ja, vi har en publikmikrofon här som Rebecka har, så det är bara att vifta. Varsågod. Är den igång? Ja. Hej, jag heter Ingegerd Axelsson Ludvarong. Jag har jobbat med folkbildning innan jag gick i pension. Nu håller jag på med det på mera politiskt plan. Men jag har en fråga. Var är kursdeltagarperspektivet någonstans bland er? Ni har ju pratat ganska mycket om pengar och sånt. Jag vet att kursdeltagare brukar vara så intresserade av den diskussionen. Men det finns ju andra delar i det här som jag tycker ni har varit inne på. Vad egentligen folkbildningen betyder för enskilda människors liv. Och alltså, bara ett medskick om ni åker till Almedalen och berättar om det här. Ta med kursdeltagarna. Deras perspektiv, tycker jag. Bara. Var är kursdeltagarnas perspektiv, Laven? Får jag kommentera det kort med att bara säga att jag tror vi alla är fostrade i liksom folkrörelserna. Jag är ABF och hela arbetarrörelsen. Jag tror att vi alla har våra egna, hur vi är fostrade. Så det blir som att man själv deltar i ett samtal där man har det, att man själv är fostrad i den svenska folkrörelsen. Ola? Jag tänker att vi också har pratat mycket om, även om det kläs i budget till exempel, det handlar ju om hur vi skapar egenmakten att utforma folkbildningen. Jag tycker också det är det en del av frågan om förankringen handlar om. Även om den också handlar om hur folkbildningsorganisationerna faktiskt ser ut demografiskt i sin ledning, i sin styrning, i sina strukturer. Men jag tror att vi, jag känner starkt att jag har med mig det som gammal folkhögskoleelev och ABF-basist. Fortsätt gärna att ställa frågor. Jag släpper in det alldeles strax. Vifta bara. Men först tänkte jag att du någon som ska få kommentera lite grann det som har kommit upp här under panelsamtalet. Det var ju mycket klokt. Jag hinner inte kommentera allting. Men jag tänkte göra reklam för några analyser som kan vara behjälpliga att ha med sig från rapporten. Vi märker till exempel två dominerande strategier för när studieförbund eller folkhögskolor ska försöka nå ut då till grupper som man vill ha in. Antingen så samverkar man då med aktörer i stadsdelen på distans, eller så finns man närvarande på plats och fångar upp på ett annat sätt. Och det här har en jätteviktig konsekvens. När man är på distans och tittar på en stadsdel, då tenderar man att se de större föreningarna och de större aktörerna. Då knyter man dem till sig och så har man den ganska reguljära verksamheten. Om man finns på plats, då finns de här stora aktörerna också med. Men om man till exempel har en mötesplats som man håller öppet, som är öppet till exempel 8-4 eller 10-10, då kommer andra personer in. Särskilt om man har ett café där inne eller ett bibliotek. Eller någon annan trevlig verksamhet för 12-åringar som inte riktigt fattat vad en förening är. Och så vidare, och så vidare. Och då blir folkbildningen en helt annan typ av aktör, lokalt sett. Och det är jättestor skillnad när man pratar effekter och så, som jag vill kommentera sen, eftersom jag är doktor i effektmätning. det är att, nu tappar jag bort mig, men det blir bättre effekter när det blir liksom en social arena där människor kan komma in. Just det, istället för att vara på distans. Vi kan komma tillbaka till effektmätningen. Först en publikfråga.
Vi tar tillbaka mikrofonen. Tack. Varsågod. Ja, hej, Abdu heter jag. Ni kanske ser vad jag håller på. Jag behöver inte skylta mer, men det är glädjande att höra den här rapporten plus människor som själva har gått igenom den här processen i folkbildning. Men jag skulle gärna önska att det fanns någon som tycker annorlunda i panelen. Det skulle ha väckt in andra frågor. Det här är rapporten, jag säger det positivt. Vi har det på bordet där borta i våra kontor i Census. Har det varit mycket bättre om det finns. Medskick, ja. Har du en fråga? En kommentar som du sa, det är svårt att nå ungdomar när de ser styrelsebyggandet är kanske, alltså det är folk som inte släpper sina roller. Men det är exakt vår roll, det här, att vi går in och utbilda människor kring föreningskunskap och allt annat kurser som vi håller. Och det är exakt vår roll där vi kommer in och förändrar de här människorna eller de här föreningens sätt att hantera demokrati på annat sätt. Ja, och min poäng med det där var att man kan organisera sig på olika sätt, att det inte alltid måste vara på ett och samma sätt. Vi intervjuade flera deltagare som inte alls var nöjda med hur folkbildningen fungerade i deras ort. För att koppla till det jag inte sa förut, som jag, när jag tappade bort mig, var att när man kommer till en stadsdel och det finns ett socialt sammanhang redan etablerat där folkbildningen är med och stöttar upp och där folkbildningen bjuder in på ett helt annat sätt, då blir folkbildningen mer relevant. När man kommer där det inte finns, då känner sig människor liksom som man gör med allting annat i det ganska komplexa samhället. Vilka är de? Varför är det inga från oss anställda för dem när de ska komma hit och liksom utbilda oss i svenska eller hur Sverige funkar eller upplysa om vad demokrati är och så vidare. Vi har jättemånga sådana kritiska perspektiv i rapporten. Följ upp det. Men på tal om att det inte finns någon här som opponerar mot panelen, det är ju ett väldigt intressant perspektiv. Finns det någon i publiken som känner så här, jag håller inte med? Vad är det ni sysslar med? Det är ingen som vågar kliva fram. Ingen som har ett kritiskt perspektiv. Nej, inte just idag kanske. Ja, men vi har en som i och för sig kanske inte är helt utanför folkbildningens strukturer. Alltså jag jobbar på Folkbildningsrådet. Så det var mer en intressant... Nu kommer det komma någon sån här liksom präktig kommentar som jag läste på Facebook. Men det kanske ändå kan vara relevant. När någon läste om att det här skulle pratas om som säger jaha. Så det är folkbildningen som står bakom islamiseringen, radikaliseringen, som vi alla vet finns i förorten. Och jag blir så intresserad av hur skulle jag svarat på den? Hur skulle man annars svara på den? Alltså när man har en bild av att det händer saker där som inte är bra. Och så är det fritt och frivilligt och förankrat. Och vad blir det av det? Ja. Ja. Det är inte jag som står för, men förstår ni lite vad jag finns tänker det på? Vem skulle kunna kritisera det här? Precis. Finns det sådana risker, Laven? Allt som finns i ett bostadsområde präglar också institutionerna i det bostadsområdet. Och nu säger man institution är fel ord till folkbildning, för det är frivilligt baserat. Men jag tror att det är viktigt att någonstans ändå känna tillit till att demokratin är stark. Och det är den verkligen. Och jag tror att man tar de uppgifterna oerhört alarmerande, vilken typ av antidemokratisk förtecken den har. Och det har visat, tycker jag, att Folkbildningsrådet inte minst tar den här typen av frågor på stort allvar. Men och för att då också säga att vi har folkbildning i områden som präglas av högerextremism också. Så vi lever i ett polariserat samhälle idag, och det kommer vi tyvärr att behöva göra ett tag till. Men jag tror att folkbildningen är själva själen till samhällslyckandet. Att vi stärker demokratin i mötet med varandra. Att vi utmanar varandras tänk. Mm. Så tvärtom skulle jag säga att folkbildningen är verkligen botemedlet. Även i det väldigt lokala. Det är ju någon som blir bärare av någonting som blir antidemokratiskt. Och den ska ju bo någonstans. Så svårare än så är det inte. Men jag tror att i brist på mötet med varandra så kan det tyvärr vara för en extrem synpunkt den är man har. Så kan det tyvärr riskera att växa om man inte möter motstånd från oliktänkande. Och det är väl det folkbildningen syftar till. Mariam och sen Gustav.
Ja, jag tror att det är folksfördomar det som ligger bakom. För jag kommer från en skola där vi har varit faddrar åt en annan folkhögskola, på Idea folkhögskola, Sveriges första judiska folkhögskola. Och tack vare det så har våra möten varit så naturliga som bara det. Och vi har ett gott samarbete, plus att vi har demokratidagar där vi pratar med andra och vi bjuder in andra. Vi vill gärna att fler ska komma och knacka på oss och se vad vi gör. För att det är ganska fördömande att säga att det är det vi sysslar med. Det kan jag faktiskt tycka att det är ett slag under bältet. Det är definitivt, hade det varit ett värre om vi inte hade funnits på plats. Det är vi som är garanten. Det är vi som står där varje dag och kämpar varje dag för att både visa och få in människor att växa och välkomna in dem. Det är det vårt arbete går ut på. Det är inte någon annan. Och det är vi som vill vara i området. Det är inte så att vi tycker att det är ett farligt område när man inte ens har varit där. Eller att det är människor som man har massa fördomar om. Gustav och sen Nazem. Jag tänker bara fylla på det som ni säger. Alltså, grunden i folkbildningen är ju att människor med olika åsikter och tankar och idéer och erfarenheter träffas och möts och diskuterar. Det är ju liksom själva grundkonceptet på något sätt. Så att, jag håller med om att så här, det är ju lösningen på vårt segregerade samhälle. Nazem. Du tänkte byta ämne. Ja, jag tänkte att vi skulle komma in lite grann på effektmätning, om det var det du tänkte. Det finns en fara med att tänka effektmätning om det sker i etablerade idéer för vilka effekter man vill mäta. Vad man tenderar att göra då, det är att du tar en verksamhet så tittar du på hur deltagarna mår innan och efter och sen frågar du, har de fått jobb? Har de fått den här examen? Och det är liksom effekter som regeringen, alltså våra makthavare, och de härskande klasserna, för att vara ärlig, vill att folk ska liksom anpassa sig till. Bengt Göransson har sagt, det är ingen som mår bra av mer kultur. För att du ser världen mer för vad den är. Och då mår du dåligt, för världen är en ganska dålig plats. Man kan faktiskt må jättemycket sämre. Och det är jättemycket effektmätning som sker genom att undersöka hur folk mår. Det kan faktiskt vara så att när du skriver dina raptexter eller när du lär dig DJ-ande eller när du studerar böcker, att du mår helt uselt för du ser världen mer klarare. Och det måste folkbildningen liksom bereda väg för. Folkbildning måste bereda väg för människor som mår jättedåligt och bränner ut sig själva för att de engagerar sig i politisk kamp, precis som man gjorde 1917. Man hamnade i fängelse och man slogs ner av poliser och man blödde och man hade inget jobb och allt där. Man mådde jättedåligt, men folkbildningen var jättebra för samhället ändå. Och så måste vi tänka idag. Man måste tänka på folkbildning på ett annat sätt. Och då, det sista jag vill säga är att man måste också förbereda sig för en folkbildning som sker med 0 kronor. 0 kronor. Och det kommer det göra. För folkbildningen är inte beroende av vad regeringen vill eller inte. Folkbildningen är en bredare verksamhet än så. Och det kanske vore bra om folkbildningen lite att titta sig i spegeln och tänkte, vad skulle jag göra med all min verksamhet om vi inte har några pengar? Mm. För vi går emot den framtiden och folkbildningen måste bereda sig för det, liksom alla andra organisationer. Intressant tanke. Ola och sen Laven. Ja, jag hörs. Jag håller med. Vi ska inte sätta ett system för att mäta effekter för att leva upp till förutdefinierade förväntningar eller styrning från staten, utan tvärtom så ska vi använda den möjlighet vi har att definiera de mål som en deltagare vill nå, den förändring eller förflyttning som jag vill vara en del av. Och det är den jag tycker att vi på olika sätt ska bli bättre på att följa upp, bättre svara för om det vi gör skillnad. Vi har alldeles för mycket idéer konstruerade som vi bara lever med. Jag vet, en av våra största verksamheter är läxhjälp. Och det finns överallt. I nästan alla utsatta områden så flyger vi in folk som ägnar sig åt läxhjälp. Men vi gör det helt oreflekterat. Och när vi utmanar det, är det här verkligen rätt för de barn som deltar eller deltagare? Ja, men det är en social verksamhet. Vi får bra kontakt. Jo. Men varför jobbar ni då just med läxhjälp? Varför gör ni ingenting annat? Och det finns behov av att utmana de insatser vi gör då. Men det ska vara helt med utgångspunkt från det som deltagarna har definierat. Det kommer
kanske kostar pengar om vi fortsätter som vi gör och som vi har riggat organisationerna idag, då måste vi skaffa oss det utrymmet. Men jag håller med, vi behöver förbereda oss för en framtid, tyvärr, som kan innebära att vi behöver driva väldigt billig folkbildning. Ja, Laven, vad säger du om det? Nansen har skrivit en fantastisk rapport, så jag delar många av de slutsatserna, men inte den sista här. Bengt Göransson var socialdemokrat och menade hans slutsatser vad gäller effektmätning är väl snarare att vi ska investera i varandras kultur. Vi ska absolut aldrig acceptera en folkbildning som inte är gemensamt finansierad. Det är då folkbildningen måste kliva fram och säga det här är att urholka demokratin. Om man ser kulturen som en del av den grundläggande välfärden och demokratin vi lever i, så ska vi förbereda oss på ett arbete som innebär att kulturen och folkbildningen ska växa. Men jag förstår din analys vad gäller att effektmätningen av dem, det bara ska generera i att vi får människor som är dugliga för arbetsmarknaden eller dugliga för någonting, då har vi landat fel. Men vi ska absolut aldrig köpa slutsatsen att det inte är värt att investera i folkbildningen och att det inte är en del av vår välfärd. Jag tycker att vi släpper upp folkbildningen på scen igen. Maria Graner, du är generalsekreterare på Folkbildningsrådet. Du kan, Nazem, du hade inte behövt kliva ner, men okej, ni byter plats. Vad säger du om det här med att folkbildningen måste vara beredd på att ha 0 kronor i statlig finansiering? Jag tänker att det är ju naturligtvis en viktig tanke att tänka sig att vi måste ju, folkbildningen, inte vi, Folkbildningsrådet tror jag bara finns om vi har ett statsbidrag, men om jag talar för folkbildningen, så det är klart att vi måste finnas även utan ett statsbidrag. Det blir ju extra viktigt, det blir ju ännu mer angeläget. Men jag håller ju också helt med om att det är en grundbult i den svenska demokratin att det finns en offentligt finansierad folkbildning, att den här demokratins vapensmedja, som Olof Palme sa, finns där och att vi gemensamt tar ansvar med skattemedel för att den ska fortsätta leva, brytas med kokande. Och bara kort då, eftersom vi har 2 folkbildningsorganisationer här på plats, vi har ungefär 3 minuter kvar, så ni svara kort, men vad skulle ni göra om Folkbildningsrådet inte fanns till följd av att det statliga stödet inte fanns? Nej, men det är jätteviktigt att konstatera att den statsbidragsfinansierade folkbildningen är en minoritet av all folkbildning som pågår. Så då skulle vi som studieförbund naturligtvis behöva titta på alla andra och göra på det sättet. Helt enkelt. Ja, inte superenkelt kanske. Nej, men jag menar, det är statsbidraget som vi får jämfört med det vi gör. Det är en droppe i havet. Vi gör mycket mer. Vi gör det på vår fritid och vi gör det gratis. Så att jag hoppas verkligen att man kommer inte till just det här att det ska vara gratis. För man kan inte göra allt gratis. Vi har faktiskt även lärare som man måste få löner. Man kan inte bara säga att man kan göra allt gratis. Det går ju inte. Alltså, visst, ett samhälle väljer åt vilket håll man ska gå. Ska man gå tillbaka till det har varit eller ska vi gå framåt? Så jag hoppas väl, men du ska veta att det vi gör utan att få betalt för, det är otroligt mycket. Man kan inte heller mäta allt i pengar. När man människor växer, ska man mäta det i pengar? Ska man, det går ju inte att göra det. Jag menar, hos oss går vi har mammor som har 11 barn till unga killar och tjejer. Hur ska man möta någon som har kommit till skolan varje dag och lärt sig otroligt mycket? Hur möter man det? Hur mäter man? Jag förstår inte riktigt att man ska värdera såna viktiga saker. Jag förstår inte det. I pengar. Jag kanske gjorde det väl enkelt naturligtvis. För att det är ju så, precis det som du säger här, att så här, med hjälp av att det offentliga satsar på folkbildningen, så måste man också inse vilken extrem hävstång det ger, eftersom alla de här ideella timmarna också läggs till. Så att den statliga, kommunala och regionala finansierade folkbildningen ger ju liksom, det blir ju en katapult för övrig folkbildning. Så att det skulle ju tyna naturligtvis i ett annat sammanhang. Laven, superkort. Ja, jag tänker bara att folkbildningen är den delen av de statsbidrag där vi faktiskt inte fullt ut mäter allt det vi får ut av det. Och det är väl det som är det fina med det här. Att kulturområdet är det enda området vi inte riktigt vet hur många blev friska, hur mycket kriminalitet minskade. Det här är ett område där vi säger så här, vi litar på medborgarna. Gör det bästa av det ni får. Och det är precis det vi måste lyckas upprätthålla med argumentationen. Precis, att vi vet på makronivå att det har effekt, men inte på individnivå, och därför fast hur vet vi då om vi ska satsa ännu mer? Ja, precis. Då ger jag de avslutande orden till dig, Maria.
Jag tänker att det har varit otroligt spännande för mig att få lyssna på er, kanske lite kritiskt uppfordrande men också kärleksfulla syn på folkbildningen och era exempel från verksamheten. Så att jag undrar, jag skulle nästan vilja ha er som någon så här stående panel och få rådfråga ständigt i saker och ting. Men jag ska tacka för här och nu, och vi samarbetar på Folkbildningsrådet med tidskriften Courage, en tidskrift för civilsamhällesfrågor. Skulle vilja ge er ett års prenumeration på den här tidningen. Det har ni kanske redan, men då får ni ge den till någon annan. Ja. Så, tack Ola. Tack så mycket. Så medan tack, Maria delar ut Courage, så tycker jag att vi ger panelen en stor applåd. Och tack. Tack så mycket. Och stort tack Nasen. Tack så mycket för att ni var här och lyssnade.